Kinect Adventures är alltså ett äventyrsspel för hela familjen. Man kan spela upp till två personer och själva poängen med spelet är i princip att göra en tech-demo på Kinect-sensorn. Spelet bundlas tillsammans med Kinecten så de som har köpt en Kinect kommer att ha tillgång till Kinect Adventures. Utförandet är i princip fem stycken minispel. Ett gäng av dem har vi redan fått se i förväg. Kinect Adventures bundlar alltså in fem stycken mindre spel till ett större spel och man gör det faktiskt ganska bra. Det lättaste sättet att recensera spelet på är ju givetvis att gå igenom de fem olika individuella grenarna. Eller aktiviteterna som det kanske ska kallas när det kommer till just äventyr. Så jag tar dem i princip vänster till höger. Så det första är ett täppa igen läcker, eller 20,000 leaks som det heter, där du med hela din kropp ska alltså stå under vatten i en bubbla och använda dina händer, fötter, huvud och kropp för att täppa igen olika former av läcker som sker med hjälp av att eller på grund av att fiskar och liknande smäller in i din undervattens tub. Kontrollerna funkar riktigt bra här, även om det några enstaka gånger kan bugga. I tvåspelarläget så är det lite trångt. Det funkar dock bättre i tvåspelarläget skulle jag vilja påstå. Vi var lite oeniga, jag och min spelpolare där, men det är lättare helt enkelt att täcka upp en större yta när man är två. Och spelytan är fortfarande densamma. Och det är också ganska kul. Men det här är ju samtidigt någonting som inte känns helt nytt. Man har faktiskt sett liknande grejer förut. Om än som sagt en bra mellanaktivitet skulle jag vilja påstå. Och man tröttnar givetvis på det. Så det är ingen varaktig aktivitet. Rallyball är också en aktivitet som följer med, där man använder sin kropp ungefär som Breakout i 3D. Man slår iväg en boll och ska krossa olika block framför den. Och sen kommer den här bollen att komma tillbaka mot dig. Eller flertalet bollar också ibland. Och då ska du använda din kropp på princip vilket sätt som helst för att ta emot dem här. Även det går att spela två. Men här blir problemet att man i princip står och slår ihop eller täcker varandras ytor hela tiden. Ett spel som helt enkelt hellre spelas som ensam skulle jag vilja påstå. Också det spelet som jag personligen inte spelar speciellt ofta. Bjuder givetvis på en hel del motion, men inte speciellt mycket nöje. Och det fungerar inte så bra som det skulle behöva göra. Dessutom blir det ju inte speciellt mycket mer än ett tredimensionellt Breakout. Och konceptet känns lite tunt. Ungefär som 20,000 leaks, bara att jobbigare och sämre utfört. Lägg där till Kinect Adventures själva äventyrsåkandet, där man sitter i en uppblåst båt ensam eller tillsammans med en annan. Tillsammans är det otroligt svårt, för man måste samspela hela tiden när man förflyttar sig vänster till höger för att förflytta båten vänster till höger. Man rinner alltså ner för ett vattenfall, eller i princip man följer med vattnet framåt. Så det blir ju som en rail då, man styr inte något själv så. Men du väljer vänster, höger eller hoppa och liknande. Det här spelet är fruktansvärt beroendeframkallande skulle jag vilja påstå. Och man fångar ju olika prylar på vägen så att säga. Det kan vara diamanter och det kan vara lite emblem och liknande. Och det är också oerhört jobbigt att hålla på med, men fungerar riktigt, riktigt bra. Om än som sagt mycket svårare när man är två. Den absolut största behållningen av Kinect Adventures kommer i... ja, jag kommer inte ens ihåg vad det spelläget heter. Men man åker på en berg- och dalbanegång i princip. Fungerar ungefär som Human Tetris och... man ska fånga saker med sin kropp samtidigt som man hoppar över bommar, vänster till höger om bommar, duckar under bommar och formar sin kropp för att fånga upp alla emblemen som man åker igenom. Dessutom kan man hoppa för att speedbursta, och man kan även sträcka ut sina händer och rycka i
utsatta kontrollstationer för att få fart speedbursts, så att säga, fart ökningar. Och det här spelet är oerhört beroendeframkallande, och ju snabbare man gör det, desto mer bonuspoäng får man också. Dessutom oerhört kul på två, och kräver en hel del utrymme men fungerar klockrent. Mimikernas rörelser i princip one-to-one, och det fungerar även väldigt fint över Xbox Live, vilket jag tycker att de andra aktiviteterna inte gör speciellt bra. Och det är även här man får den absolut största flåset också, eftersom man måste ner på typ nästan ner på knä i alla fall, huka sig, hoppa. Jag rekommenderar att köra Olympian-läget i det här, där man ska hoppa och ducka om och om och om igen i princip i 30-45 sekunder där någonstans i raken, och sen även igen kort därefter. Så det här är det absolut roligaste spelläget. Och sen det femte spelet är alltså Pop the Bubbles i rymden, där man i princip bara flaxar runt med armarna och förflyttar sig i djupled fram och tillbaks för att poppa de här olika bubblorna och få poäng. Det är spelet som jag tycker i princip bjuder på minst spel. Man gör inte speciellt mycket, och det är inte heller speciellt roligt, så där får man ett minus. Om man bundlar ihop alla de här grejerna, så tycker jag kontrollerna funkar precis som man hade förväntat sig att de skulle göra, och det är ett perfekt bundlespel för Kinect och en bra demonstration. Mycket bättre än vad jag hade förväntat mig, och jag var nästan inte ens tänkt att spela spelet, men eftersom jag ändå hade det med så fanns det ju ingen poäng att undvika det. Och sen blev jag i princip bara tvungen att låsa upp alla olika aktiviteterna och även testa att spela det med en polare. Och man blir beroende, och tyvärr så tar det slut efter en stund. Så det är inget evighetsspel, och det är inte i slutändan så mycket mer än en väldigt bra utförd tech-demo. Det största problemet också är ju att man har en del content med i det, men allt content är i princip identiskt. Det bygger på exakt samma saker hela tiden. Och att achievement-hunta eller skaffa sig troféer och badges och utrustning, det blir inte speciellt mycket roligare när man väl har uppnått det mesta i spelet. Själva äventyrsläget, där man får göra alla olika aktiviteterna och olika utmaningar i olika skillnivåer, är riktigt bra. Och kör igenom det tillsammans med en polare, vet jag, så har ni en 5-6 timmars underhållning framför er. Så mycket mer än så är inte Kinect Adventures, men jag tycker att det räcker tillräckligt. Ett betyg till Kinect Adventures blir 7.2. Det är en perfekt tech-demonstration, men det kommer aldrig bli någonting mer än så, och det skulle förmodligen aldrig ha blivit någonting mer än så. Eventuellt att man kunde ha höjt ribban lite mer med ännu fler aktiviteter och kanske ännu lite bättre utförande. Men jag känner att det här ändå funkar väldigt bra tillsammans Kinect, och man förväntar sig inte riktigt lika mycket heller när man bundlar ett spel med konsolen. Förvänta er inte att det här säljer Kinecten, utan se det mer som en bonus istället. Och det här spelet kanske inte är någonting som motiverar ett köp, men om ni hittar ett annat spel som motiverar ett köp, så är det här en fin addition, för att alla kan dra, ja, ha kul med den här produkten. Så 7.2 till Kinect Adventures, och jag hoppas att ni fortsätter att kika in mina Kinect-recensioner. Med det tackar jag för mig.